13 para ihop följande funktioner, med graf. Så vi ska titta på A. Det är I är lika med negativ x upphöjt till 2 minus 1. Ser ni att ni har negativ där? Så det skulle se ut så. Och vi har bara en som ser ut så. Och det är C. B. Så har jag I är lika med. Om jag kan faktorisera den så x multiplicerar med x minus 4 i parentes. Så nu visar det sig att jag har två nollceller, x som är noll, har jag där nu. Och x som är positiv 4, därför att om jag har x minus 4 är lika med 0, om jag ser det, då har jag x är lika med 4, om jag adderar båda led med 4 då. Så har jag 4 där. Så det måste vara B också. Och C, det är exakt samma, men den här gången är I är lika med x multiplicerar med x plus 4. Det betyder jag har nollceller som är noll fortfarande och negativ 4. Då har jag där. Så har jag vad är det? Det blir A. D. I är lika med 2x upphöjt till 2. Det betyder att den kan gå upp mycket, mycket mer än den andra. Jag vet inte om ni ser här. Vi har D. Så om ni vill så ni kan testa lite. Till exempel när x är 1 så har jag 2. När x är positiv och negativ 1 där så har jag 2. Där är det. Där är det. Sen när det är, ja, när det är 4 det blir 8 så jag har jättehög redan. Så det går upp väldigt, väldigt fort då. Eller brant, jättebrant blir det. Då blir det här är det. E. Och sen en då. Så har vi I är lika med 0,5x upphöjt till 2. Och den ger oss D. Därför är det inte så. Men ni kan testa när x är 2. Så har vi 4. Hälften av 4 är 2. Så har vi där. Så. Positiv negativ 2 menade jag.